Hej! Den här filmen är om när jag och min kompis åkte upp till en liten by som heter Linsell, som ligger ungefär i mitten i Härjedalen och 4 mil från Sveg och 18 mil från Östersund. Och vi båda är från Småland, så det tog oss ungefär 8-9 timmar att åka dit upp, och det var en resa på ungefär 70 mil. Och just det, den här bilen som ni ser i rutan är faktiskt en hyrbil som jag vann på fototävling med fotot som ni ser uppe i högra hörnet. Fotot är faktiskt tagen på min kompis som var med på den här resan. Och den är tagen på ungefär 2 år sedan när vi var uppe och fiskade i Storuman på en annan fiskeutflykt. Och den filmen finns också uppe på YouTube, så jag länkar den uppe i vänstra hörnet. Men hur som helst, när vi kom dit första dagen till Linsell så spöregnade det. Och vi letade efter vak och letade efter insekter, men vi såg ingenting, så vi tog fram wobblerna och kastade istället. Och det visade sig faktiskt bara lönsamt den där dagen. För det var faktiskt en annan flugfiskare i närheten som vi såg kasta hela tiden, men han fick ingenting. Men efter ett tag så smällde det på min wobbler och så här såg det ut då. Den här har precis på. En liten wobbler. Väldigt fin. Den där herren som jag fångade mättes till över 50 cm lång och vägde exakt 1,00 kg. Bara ett par hektar till så hade det faktiskt varit en räggfisk. Här så blir tillbaka den, men det dör inte länge till förrän Joel också får en fisk. Men jag kan väl säga att min var lite bättre. Har du fisk? Ja. Första för den här veckan nu. Första fisken? Vad är det för någonting? En gädda, en liten gädda. Ja, men vad fan. Jag vill inte ha den. Ska vi fiska här? Gädda, simma iväg. Jaha, den här stackaren. Nästa dag så åkte vi till en tjärn som heter Torvtjärn för att fiska röding. Och vi har faktiskt aldrig fiskat röding innan, men även om vi är nybörjare så lyckas självklart Joel få något efter andra kast. Härligt Joel, första rödingen någonsin. Ja, det är skitskönt. Ja, vad tror du? Ja, jag har på en öring här. Nej, vad fan menar jag? En röding. Tror jag. Ska jag gå fram och filma lite? Oh. Ser fin ut. Bra mycket i alla fall. Ska jag ta fram hoven eller? Ja, gör det. Ja, inte in. Där. Jag kan ta hoven. Ja. Härligt! Hej då med din fisk. Han är ett pigg. Nej, det kanske inte var. Jag simmar. Oops, fisk igen. Yes. Öring. Nej, röding. Det är det samma sak som jag gjorde. Klarar du hoven själv tror du? Ja, det ska gå. Ja, de är pigga. Och du? Den här är lite finare. Ja, den är finare. Är du klar av att hova? Ja, okej. Ja. Oops. Sådär. Oops. Ja, där kom det lite för hon. Smidigt. Jag bara slänger i den. Ja. Den dagen så lyckades vi fånga 4 stycken rödingar. Jag fick 2 och Joel fick 2 stycken. Hans var aningen större än mina, men de var fina ändå. Och vi tog faktiskt upp en stycken röding. Ja, röding. Jag hoppas jag är fel igen. Men vi tog upp en röding och tog bort huvudet och ut med inälvorna. För att vi har aldrig ätit röding innan, och dessutom så är vi snåla smålängarna, ja, så vi behövde inte köpa någon mat den kvällen. Vi tog faktiskt även hem en abborre som fick tidigare på den dagen, där vi bara skulle testa några kast vid en älv. Här, och sen så smörstekte vi dem i en kastrull, och anledningen till att rödingen är i folie var att inte abborren och rödingen blev klar samtidigt. Så vi tog in i folie för att hålla värmen, och här ser ni måltiden. Kroketter, abborre och röding. Och nästa dag så åkte vi till Linsell
sjön heter den. Och hyrde en båt. Och där fiskade vi efter öring. Det var nog bra med draget kanske. Åh jävlar. Jag fick ju ganska starka ändå. Han vill inte upp. Nej. Jag vill inte vara med draget för det är jävligt bra. Ska vi håva den eller ska vi kroka av den i vattnet? Jag kan gärna kroka av den i vattnet. Vi sitter där egentligen. Han sitter i mungipan. Ser du något förutom linan? Nej, han har svalt den typ. Kan vi håva den tror du? Ja. Jag kan nog håva den själv. Oops. Tack för den. Han är bara kom in. Han är nog rätt trött nu. Åh! Kan han ta det lite lugnt? Så. Jag har fått in en hår. Aj! Snyggt. Bra gjort. Anledningen till att jag så gärna ville upp det där draget var att den där gäddan högg på samma drag som jag fick den där enkilosaren på. Och det var en liten rosa rappalavobbler. Och senare på dagen så bestämde oss att vi skulle åka ut på det pelagiska. Och där dragade vi med 3 stycken spön och hade på 3 stycken olika skeddrag. Och sänkte vi. På det här sättet fångade vi storöringen. Och efter ett tag så sa det smack. Ja, den kommer in. Vad är håven nu? Ja, jag ska. Jag är beredd, Joel. Ta det lugnt bara. Du kan låtsas, börja låtsas spärren. Kommer för nära. Jag ska håva den nu. Nej, är den jädda? Nej, är den jädda? Nej. Fan, vad tråkigt. Vet. Ja. Det är fan lossna tycker jag. Snyggt. Får du loss den eller? Nej. Fan. Jag löser bara. Jag löser bara. Ta inte sönder min jigg. Ja, den sitter på. Du får aldrig upp den där. Nej, okej, jag ska se. Har du skakat huvudet nu så kommer det gå sönder? Jo, jag vet. Får jag ta den och slägga in den? Om du vill ha kvar jiggen. Ja, det är bra att du får massor med gäddor när vi fiskar jigg. Men jag fiskar ju inte för dem. Nej, du får ingen så att... Missar du alla abbar jag drog upp innan eller? Alla och alla. Oj. Rekordgäddan. Hej då. Den dog. Starta av. Efter fiskat på det pelagiska efter öring och enbart fått den här gäddan. Som är ganska konstigt för man brukar inte få gädda på små skeddrag. Men om det finns mycket gäddor och sjön så hugger de väl nästan på allt när de ser något. Så gick vi över till att fiska abborre för att en kompis har varit i Linsell 2 år tidigare. Och förra året så fick jag faktiskt en abborre i Linsellsjön. På 1 och 4. Dessutom pratade vi med en man som stod och fiskade mötte i kanalen till den här sjön. Och han sa att det fanns väldigt många stora abborrar. Så vi testade och gick abborre. Men vi fick mängder med små abborrar. Och ingen stor tyvärr. Dessutom så fick vi en hel del gäddor. Men hur som helst. Den här kvällen. Det var första kvällen under veckan som det inte regnade. Det var nästan spegelblankt på sjön. Spegelblankt på en del ställen. Och nästan ingen morgon. Så det är en sån kväll man kommer ihåg. Varje gång jag ska ut och fiska så lyckas jag faktiskt alltid att packa med för mycket spön. Denna resan hade jag med mig hela 13 olika spön. Jag hade med 2 jiggspön, 2 gäddspön, 2 flugfiskspön, 2 5-meterspön, 2 7-meterspön, 2 stycken 80-meterspön och 1 4-meterspön.
Åh, oh, snyggt. En halv. Hur går det? Det är jävligt högt. Ja. Du får prata högt. Oh. You can do it. Om inte jag hade packat med alla de spänna jag faktiskt packade med, så hade vi aldrig fått så mycket fisk som vi faktiskt fick under den veckan. På bara en kväll fick vi över 40 stycken olika fiskar. Och bara den här fick vi, den vägde 800 gram. Sen vi fick öring här och sik. Och denna fisken som ni ser här, den fick jag och den vägde 600 gram. Och det är också en väldigt fin här. Och att få en sån här, och även en på 800 och få massor med öringar. Att få det på 7 meters, toppknutet, metspö. Alltså det är helt, det är saker man kommer ihåg. Det är det jag kommer att ta med mig hem från den här resan. Det var hur kul som helst. Här, visa min också. Ja, men den behöver inte visa jämt en min. Jo. Okej. Okay. Det är fina matfiskar. Och så blir vi tillbaka dem. Så, vänta. Försiktigt. Vad gör du där nere? Fick du precis dubbelnapp här? På två abborrar. Två riktigt fina här. Det ser jag här. Oj, tappade inte i den. Det är inte ofta man får sådana här fiskar. Nej, absolut inte på dubbelung. På mete? När man tänker efter, det är rätt fantastiskt hur mycket fisk vi faktiskt lyckades fånga under en vecka på ett helt nytt ställe. Att vi fick en harr över 50 cm, tre harrar över halvkilot, fina bäcköringar, mängder med abborrar och gäddor, sik, våra första rödingar och sedan avsluta resan med ett dubbelhugg på metspö med två stycken abborrar kring kilot är ganska otroligt. Även om vår resa slutar där kommer fiskeresan efter det stora aldrig ta slut.